Då ska vi se. Nummer 3 sa du? Ja. Ja, nu vill inte ändra dig. Nej. Nej. Det tycker jag inte du ska heller. För där var bilen din. Nej, nej, nej. Du har ju vunnit en bil. Knut. Ja, men det kan ju vara bra. Det kan vara bra. Är det tokigt? Det är ju superbra. Kolla, bil. Resa till Thailand för 35 000, 50 000 i kontanter och Sverigelotter 100 stycken. Har jag vunnit dig? Ja! Knut! Du ska ju hoppa nu och dansa med frugan och bara tjoa liksom. Ja, ja. Fira nu, fira där hemma och ha det jättebra. Nej, men jag kan ju vara lite småfräck. Jaså? Du kan hälsa till brorsan. Hälsa till brorsan? Ja. Är det din brorsa? Ja. Är det galet? Vad är oddsen på det alltså? Nu får du ta med dig Hasse till... Nu får du ta med dig brorsan till Thailand tror jag. Han kommer att kräva nu att du tar med honom på Thailandsresan. Ja, men stort grattis. Ja. Då fortsätter du att titta på brorsan ikväll då och på oss andra. Ja, det var ju därför vi tittar på bingo. Ja, vilken tur. Ha det så bra. Ja, tack. Hej. Hej.